Det är tydligen en myt att man inte kan nysa med ögonen öppna. Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en challenge-video. Idag är det Sneezing with your eyes open challenge, eller på svenska nysa med ögonen öppna. Det ska tydligen gå. Det ska bli väldigt intressant att prova det här. Man ska tydligen rulla upp en bit av en snusnäsduk eller toapapper eller hushållspapper eller någonting. Rullar ihop den så här. Du är det där förberett alltså. Sen ska man ta en av de här, köra upp i näsan. Vad dålig du var. Längst upp i, jag vet inte vad det heter längst här uppe. Inre. Man kommer i alla fall känna när man träffar G-spot. Det ska vara hit i alla fall. Precis, så ska man tickla där lite grann, koncentrera sig. Och så kan man nysa på beställning. The challenge är alltså att nysa med ögonen öppna. Vi gör ett försök. Jag börjar, ja. Okej. Alltså bra. Jag tror min är för lös. Jag hittar inte punkten, Jag tror de här är för slappa. Du måste långt upp alltså. Det är därför jag sa att vi ska ta. Nu. Okej. Shh. Inte prata. Koncentration. Jag börjar gråta. Jag har ingen aning om du... Jag vet inte om du hade ögonen öppna eller inte. Vi får kolla på reprisen sen. Jag hörde bara... Oh. Och jag har läppstift över. Jag tror jag klarade det. Det dreglar inte i alla fall. Så där har ni Sneezing with your eyes open challenge. Det ska tydligen gå. Jag vet inte om varken jag eller Lina lyckas. Det är väldigt roligt. Så om ni vill prova på det här själva, ta en servett, riv av det ena hörnet, snurra ihop den, kittla längst upp i näsborren, make the face, koncentration och nys med dina ögon öppna. Det var allt för oss. Tumma upp om ni tyckte det här var roligt. Hej då. Hej allihopa. Hoppas ni hade lika trevligt att titta på det här klippet som jag och Lina hade att spela in det. Om ni gjorde det, tryck tumme upp. Och om ni vill se mer av oss, tryck på den här röda subscribe-knappen som är här nere. Och kan ni inte vänta tills vi laddar upp någonting mer, så är det bara att trycka på det här klippet, så får ni se ett gammalt klipp som vi redan har spelat in. Då börjar Lina med en tvåa alltså. En tvåa. Enkel tvåa. Nu måste jag alltså lägga 3. 2 treor. 2 4.